Ja, den bollen är bra. Diawara kommer loss. Diawara på bortre stolpen och då håller han. Här kommer en satsning på boll. Pekar under och det kom via en straffspark. Så ännu inget spelmål. Oj, titta här på det här friläget. De kommer två ensamma. Pekacci med och det blir mål! Diawara kan vända om där. Sätta den på djupet här nu mot Diawara som får ett friläge. Och då sitter kvitteringen där. Landskrona utjämnar. Diawara. En mot en nu mot Kyberg. Här kan det bli någonting. Fast sätter fart här Diawara. Oh, Kyberg. Får vi. Lekande lätt. Oj, vad snyggt. Elmar Abraham nu. Han skjuter på en täckande Ottosson. Det är otroligt snyggt faktiskt. Men titta vem som har fart här nu. Mot Gilsödra och också borta mot Halmstad. Kommer Diawara, lurar Jablinski, hittar Persson, men Amoran får undan Olsson på väg in. Diawara sätter fram den till Erik Persson, Persson får chansen här, ja, har inte riktigt. Kadura. Och det känns som att Dahlkurd har tagit över lite grann. Oh, det där är ingen bra passning och nu kommer möjlighet här för Landskrona att ställa om. De kommer med fart och det är Diawara. Diawara är också med. Diawara uppehåller tre spelare i Dahlkurd innan han skickar in den bollen mot Diawara. Ja, han är ingen.